Nummer 3 Juveltjuven på Marstrand Marstrand var en fristad för människor på många olika sätt. Förutom för handel, näringsliv och religionsfrihet var Frihamnen också en plats för människor som var på flykt från rättvisan. I Frihamnsförordningens nionde paragraf så stod det att alla som sökte sig till Marstrand på grund av skulder eller brott, som icke gå, ära och liv skulle erbjudas frihet från att häktas, åtalas eller utmätas så länge som de vistades i Frihamnen. En person som försökte utnyttja paragraf 9 var handelsmannen Josef Nathan Aron från Schwerin i Mecklenburg. 1780 skriver Moses Levin Gottschalk två skrivelser till kungen om Josefs Josef stulit juveler, smycken och andra värdesaker som tillhört Moses far och dennes kompanjon. Josef skulle sälja varorna vidare för deras räkning men hade istället lämnat sin fru och sina barn i Mecklenburg och flyttat med stöldgodset till Marstrand. I skrivelsen vädjar Moses Levin Gottschalk- att Josef ska häktas och straffas i enlighet med svensk lag och att Frihamnens särskilda lagstiftning inte borde gälla en sådan ohederlig man. Så en tidig morgon den 28 juni 1780 kom en general till Marstrand för att leta rätt på Josef Nathanaron. Generalen sökte Josef hemma hos Moses Salomon. Men Moses berättade att Josef visserligen hade varit hemma hos honom men att han för någon vecka sedan hade lämnat ön. Grannarna däremot berättade för generalen att den eftersökta mannen borde vara kvar i huset då de hade sett honom på trappan till huset bara en halvtimme tidigare. Iklädd en nattrock och en tobakspipa i munnen. Gatan fylldes med människor som hjälpte till att leta efter Josef och huset genomsöktes. En pojke ropade att mannen måste ha krypit upp i skorstenen. Där var han! Svart som sot och desperat. I förhöret uppgav Josef att han redan hade skickat iväg juvelerna till sina ägare och han planerade att lämna Marstrand. Detta var inte sant. I Josefs rum fanns en låst byrå. När generalen hade fått hjälp att få upp byrån återfanns juvelerna av ett värde till sex tunnor guld. Bland juvelerna saknades ett par ringar och ett par briljanterade guldur. I just detta fall gällde inte Frihamnens beskydd. Josef Nathan-Aron greps och transporterades till Göteborg. I tidningarna kan man sedan läsa hur Moses Levin Gottschalk kort efter anlände till Marstrand och hur denna blivit oändligen glad över den andres ertappande.